Agim Sopi, det var spännande in i sista, men en tråkig förlust. Så ser du på matchen? Det är tråkigt när det är så här. I första halvväg känns det som att vi har mycket boll i havet, vi rullar runt, men vi har inte några farliga chanser. Vi sa att vi måste komma mer till avslut, vi måste hota mycket mer och testa deras målvakt. Andra halvväg börjar vi bättre och vi har väl några inlägg och några skott på mål också, så vi hotar mycket mer. Vi får 1-1 där. Men sen är det tyvärr så att vi försöker lira boll alldeles för mycket även där nere. Vi får inte bollen därifrån istället för att skicka iväg den. Det måste inte vara liksom att vi spelar oss ur för vilket pris som helst. Det har vi sagt hur många gånger som helst och sen så försöker vi det. Och sen så kommer vi inte ut därifrån och så blir det hörna i lång inkast och så gör de 2-1. Sen måste vi liksom jaga resultat igen och sen så får de en kontring 3-1. 3-2, vi gjorde allt för att försöka åtminstone ta en pinne med oss, men så är det. Vi är i superettan nu och gör man misstag och det straffas man hårt. Så att det är bara att lära sig av detta här och sen så nu är det premiären avklarad. Det är bara att se framåt helt enkelt. Men du är inte helt missnöjd? Absolut inte. Det är jag inte. Men vinner man inga matcher så att det är klart att man är missnöjd. Men prestationsmässigt så är det stundtals jättebra. Men då får vi se vad har vi gjort som mindre bra och sen försöka rätta till det till nästa match helt enkelt. Och kom igen. Tack.